Jag växte upp med en morsa och 3 syrror. Och någon som hette Louisa som inte fanns eller aldrig kom. Nu är Louisa här, sa alla. Snart kommer Louisa. Kom aldrig någon jävla Louisa. De fick mens en gång i månaden. Det var Louisa. Nej, jag stack till sjöss så fort jag blev 16. Det var 2 år sedan. Nu ska jag mönstra på en båt som heter Snowdrift. Vi ska ner till Sydafrika och hämta frukt. Vi ska ligga 2 dagar i Kapstaden. Fast morsan är jättenervös med apartheid och allt sånt där. Hon påstod att farsan hade gått i taket om man fått veta. Han var väldigt sträng som jag minns honom. Men han är ju död nu så jag gör som jag vill. Hej, byssan. Där. Förra resan blev jag polare med en kille som är kockelev. Han kallas Sundsvall men han heter Lars Nilsson. Han ska med på den här resan också. Vi ska jobba upp till en folkabuss och dra ner till Grekland när vi kommer hem. Vi är inte speciellt lika han och jag. Men han är skitschysst. Förutom att han snusar och alltid har en äcklig mössa på sig när han arbetar. Jaha. Farsan ville att jag skulle bli ingenjör, för det var han. Urtrist. De satte mig i olika skolor som jag hatade. Och bara tjatade om att man måste bli något. Anpassa sig hit och dit. Och då bli något. Man blir väl det man blir. Tja! Jag kollade in hit. Vad fan har du varit? Jag trodde du hade missat båten. Ja, du var på luggen kan jag säga. Bussen var försenad. Jag fick springa som en jävla... Aj, fan. Kul att se det. Han passar. Han passar så. Mår du? Bra. Kolla här. Är det kärran? Pärla, va? Visst. Ser lite risig ut. Den håller till Grekland. Vi måste tillbaks också. Vad kostar den? 15 000. 7,5 var, det är ingenting. Okej, bra. Då har vi något att jobba för. Ja. Ses i byssan sen då. Men du, nu får du visa att du är duktig. Kul. Jävligt kul. Maten är det absolut viktigaste på en båt. Så är det bara. Funkar inte maten blir det problem. Och då är det inte så kul att vara kock. Men gör man bara sitt bästa och har en bra första kock, då är det bra att jobba en byssa. Au revoir. Bonjour. Välkommen. Tack. Får man ta ett sipp? Ja, självklart. Tackar. Peter Stein. Martin Lindé. Från Lindé enligt mina papper. Jo. Lindé med accent. Ja, precis. Ja, alla har vi våra retuscheringar.
Jag har visst fått ett svin i byssan här. Släpp mig! Askan, slicka upp den. Vad fan håller du på med? Slicka upp den, säger jag. Jag är förste kock och det är min byssa. Slicka upp askan, säger jag. Så, bättre kan du. Von Lindé! Fan ska jag anmäla dig? Till hökan. Ja. En trappa ner till höger. Fel håll. Det står Stuart på dörren. Goddag. Jag är den nya andre kocken. Vad är det? Jag är den nya andre kocken, Martin Lindé. Lycka till. Jag vill anmäla första kocken. Majken. Vad ett jävla fult namn. Han har bränt mig med en jävla... Ja. Är lotsen ombord? Ja. Då åker vi. Sundsvall! Fan! Hej du. Ragnar Silver, timmerman. Martin Lindé, andre kock. Det var väl lite dumt av mig. Vadå? Och röka i byssan. Ja, det var dumt. Han är mycket rädd om byssan. Jag har förstått det. Kom till mig om man blir för jävlig. Och om du behöver prata. Jaha. Vad sa hökan då? Han rådde mig att kontakta kapten om det skulle hända igen. Jaså, det gjorde han. Ja. Han nämnde ingenting om nyckeln. Nyckeln? Nej, vilken nyckel? Så vad ska jag göra? Du ska arbeta i den här byssan ett bra tag framöver. Och här gäller 3 enkla regler. För det första så ska det vara kliniskt rent här varje morgon när jag börjar arbeta. För det andra så talar jag aldrig med eleven. Det gör du. Hans arbete är ditt ansvar. Och för det tredje
mina, låt oss kalla det, önskemål verkställs omedelbart och utan invändningar. Är det klart? Absolut. Bra det. Det är bra det. Kommer vi att trivas med vårt arbete och med varann. Sillen ska ner i förrådet. Ja, Vad gör du? jag skulle gå ner med sillen. Skulle du? Ja, Stein sa att jag skulle... Sa jag att du skulle gå ner med sillen? Nej, inte direkt, men... Nej. Sillen är skitgöra, det överlåter vi på eleven. Du är andre kock i Peter Steins byssa. Du ger eleven de order jag ger dig. Regel nummer 2, har du redan glömt den? Nej. Så? Så gör jag nu då? Här, ta ner den. Gick inte du ner med den precis? Jo, men ta ner den. Varför ska jag göra det? Du har ju precis gått ner med Kan den. du ta ner den i förrådet? Visst. Visst. Vad var det där om kapten? Vad var det om? Ingenting. Man verkar ju skitkonstig, eller hur? Bara de där reglerna han snackar om att det ska vara kliniskt rent och grejer. Det är ju helt Du, jävla... så här är det. Vad du tycker och vad jag tycker spelar ingen som helst jävla roll. Där är hans byssa. Här bestämmer han. Han säger åt mig vad jag ska göra och jag säger åt dig vad du ska göra. Det är fan inte svårare än så. Gå nu. Yes, sir. Hur mycket är det? Det är mycket. Det är bra det. Har du koll på de nya? Jag har alltid koll. Gör ont? Ja, det var dumt. Överilat och klumpigt. Jag ber om ursäkt. Är ursäkten accepterad? Ja, visst. Tack. Vad läser du? Serie. Skräp. Ska läsa böcker, Martin. Flaubert, Tjechov, Strindberg. Bildning. Ja. Du är 18. Mm. Fin ålder. Jag är 46. Snart. Trött. Ja, lite faktiskt. Nätterna är värst. Jo. Jag tänkte faktiskt att jag skulle...
Fett. Fett. Fett på skottet, skit bakom röret. Jag som var på så bra humör. Eleven skiter tydligen i mig. Nej, men jag har skurat. Inte så farligt. Är det så, von Lindé? Nej, så är det väl inte. Hur kan det då vara fett på skottet när jag ska börja arbeta? Men han har ju putsat, han har ju... Fett på skottet är ditt fett. Skit på durken är din skit, von Lindé. Snusk i byssan är ditt snusk, von Lindé. Alltid. Skura rör. Vad ska de med den där till? Vad sa du? Nyckelknippan, vad ska de med den? Jag tyckte precis du sa du till mig, gjorde du det? Eller hörde jag fel? Hörde jag fel? Hur tilltalar du mig? Förste kocken. Eller? Stein. Eller ska jag gå till kapten? Nej, inte kapan. Han... Nej, jag mår lite dåligt idag. Vad tråkigt att höra. Hade du några synpunkter på nyckelknippan? Nej. Stein kan ta den. Stein kan ta det Stein vill ta, är det inte så? Jag tycker om dig. Fan, hittar han någon skit nu så ligger han säkert arslodd. Men du! Ja, vad är det? Va? Vad fan är det? Är du skraj för då? Vadå skraj? Vad fan snackar du om? Jag är inte skraj för honom. Vem? Pratar ni om mig? Nej, vi pratar om Hökan. Fängslande personlighet. Kom. Martin, tycker du att det är fair play om folk pratar skit bakom din rygg? Nej. Nej, det är bra det. Det tycker inte jag heller. Det är en ganska naturlig reaktion, eller hur? Ja. Frysrummet. Minus 35. Det är som ett bättre bårhus. Många lik som ska förvandlas till läckerheter. Och se till så inte dörren slår igen när du är där inne, för den går inte att öppna inifrån. Okej. Det blir still som en pinne på 20 minuter. Så vad du och eleven pratar om, det är ju er en sak så länge ni inte pratar om mig. Kan vi vara överens om det? Självklart. Bra det. Och om du vill ha ett litet råd så
talar du så lite som möjligt med honom överhuvudtaget. Ja, varför det? Därför att du inte ska bli nedsolkad. Förstår jag inte riktigt vad... Martin, du är 18, jag är 43. När jag var 18 så hade jag fotvandrat genom hela Europa. Jag hade begravt både lik och levande. Jag hade lärt mig läsa, inte bara böcker, förstår du? Nej, inte riktigt. Nej, det kommer att göra så småningom. Vi har en lång resa framför oss. Jo, en sak. Ja. Jo, jag skulle uppskatta om Steinbach kallade mig för Lindé. Eller Martin. Inget von. Nej. Von Stein, hur låter det då? Nej, jag vet inte. Lindé är en gammal släkt. Ja, det är en gammal. Man ska vårda sina anor. Har du klippt dig? Byt skjorta. Ja. Men jag ska respektera din önskan, inget von. Tack. Här har vi potatis. Den skalas för hand. Finns det ingen maskin? Det finns en maskin, men i min byssa skalar vi för hand. Det är ekonomi. Tunt. Är jag tydlig? Här, de ska skalas för hand. För hand, varför det? De ska skalas för hand. Men varför? Det finns ju För att det ska bli tunna skal. Ekonomiskt, allt enligt Stein. så jävla noga då. Ja, sätt igång det. Vad tycker du om det här skalet? Ja, det... Ser inte det lite tjockt ut? Gör det? Pratar inte vi om det? Jag är skalat så tunt som det går. Hörde du vad han gjorde? Eleven avbryter förstekocken mitt i en mening. Har vi ingen disciplin alls här inne, Martin? Är det anarki vi ska ha? Vad sa vi om skalen? Vad sa vi om skalen? Jag hörde vad han sa. Du måste skala tunt. Skala bort tunt. Vad sa vi om skalen? Jag tror du får tala lite tydligare till honom. Jag sa att du skulle skala tunt! Vad fan lyssnar du inte på mig för? Fan! Det är bra, Martin. Du lär dig. Var och en har sin plats här i livet. Du och jag har vår och han har sin, så är det. Det är bara att det tar en lite längre tid för en del att lära sig det. Tycker att det är jobbigt? Vadå? Ja, genom åren är vi gamla kompisar. Ja. Är det jobbigt? Ja. Du är inte rädd? Nej. Nej, det är bra, Martin. Man får aldrig bli rädd, för då hugger de direkt hans sort. Så fort de känner att man blir lite mjuk i ryggen så hugger de till direkt. Tränar du mycket? Kroppen? Ibland. Gör det? Ibland så. Ja, ibland alldeles för sällan, vet du. Nej. Det kan komma en dag då du måste tukta honom fysiskt. Klarar du det då? Intelligenta människor manipulerar man till respekt, Martin. Idioter slår man. Nu ska vi skapa ett mästerverk. Kinesiskt stål, direkt från Shanghai. Idag ska vi fira en födelsedag. Jaha, jag förstår. Kaptens fru, och då ska det briljeras lite extra. Deixa-me dar-te jogar.
Martin. Gapa, blunda. Oh, Ja, det är fulländat. Se till eleven. Sundsvall. Gapa, blunda. Har du kul nu? Lite faktiskt. Fan, det här kommer gå åt helvete. Vad fan, det var väl inte så farligt. Han skojar ju bara lite med dig. Men det är inte det jag menar. Varsågoda. Oxfilé à la Stein. Det är inbakad oxfilé. Det är heta tomater med hackad persilja och vitlökssmör. Harry kuvert i en liten vagga av bacon. Konjaksfamblerad sås med ett litet stänk av sherry. Låt det väl smaka. Tack så mycket. Fan, det är inte klok. Jag funderar på att sticka. Från? I Kapstaden. Sticka från båten? Jag pallar inte det här längre. Vad fan, det kan du inte göra. Du blir ju svartlistad, det vet du ju. Vad fan, du kan ju inte dra. Jag pallar inte det, okej? Hänger du med om jag sticker? Vadå sticker? Man kan inte göra det. Hörru, vänta. Fan, vänta! Sätt dig för fan. Jag förstår det. Han är ett jävla svin mot dig. Jag kan ju snacka med honom. Ja, visst. Ja. Har du eld? Fan, det ordnar sig för fan. Har du eld? Ja. Stör jag? Nej. Skrämde jag dig tidigare idag i bussen? Nej, det är ingen fara. Har du fest med Och då hemma menar Stein. Peter? Säg Peter. Lite privatliv får vi väl unna oss. Eller hur? Nej, jag har ingen fest med. Och det där? Det är min mor. Och syrrorna. Och din far? Han lever inte. Nej, inte min heller. Saknar du honom? Han sköt sig själv. Det var någon konkurs. Jag frågar om du saknar honom. Stein, vill du ha en? Absolut inte. Farlig last bryter ner kroppen. Men rök du? Nej, jag saknar inte honom. Vi hade inte speciellt bra kontakt. Hur gammal var du när? 12. Jag var 9 och jag saknar honom fortfarande. Pojkar behöver en far när de växer upp, Martin. Kanske det. Besvärjar dig? Vi kan tala om någonting annat. Visst. Kostym, har du någon kostym? Nej, inte med mig. Kom. Skorna, ta på skorna.
mitt lilla chambre séparé. Skorna. Ja. Varsågod, stig på. Sitt. Voilà. KOE. K-O-E. Kvalitet, originalitet, esprit. Kostym, Martin. Snygg. Mycket. Handsydd. På Bond Street i London av en mulatt. Känn. Mm. Se på den här. Slagen, perfekt skurna. Avståndet mellan knapparna. Längden. Bröstfickan, skuren på exakt rätt nivå. Ett monument av stil och smak. Det är ögat som bländas, Martin. Tänk på det. Vill du höra en rolig historia? Ja, visst. Den handlar om en greve som... Jag tror vi får spara den. Drömmer du mycket? På nätterna? Nej. Du kan gå nu, Martin. Vill du att jag ska höja musiken? Ja, varför inte? Martin? Jag trivs med dig. Morgon. Dags att ge kroppen en duvning. Nu? Ja, har du något annat för dig? Nej, jag tänkte bara att jag skulle... Bara? Nej, inget. Är Peter gift? Nej, det är min mors. Är hon också död? Inte med mig. 2 minuter på däck. Uno! Kom! Det är bra, Martin. Bra. Kämpa på nu. Det är en bra investering det här. En stark kropp lever längre. Lägg av! Fortsätt hoppa. Vad håller han på med? Aj! Jävlar! Släpp för helvete! Är det skojigt
pojkar? Va? Har ni skojigt? Det var inte så skojigt längre, va? Släpp för fan! Släpp! Skrattar du åt dina arbetskamrater, ditt lilla as? Är det du gör? Det är okej, det är okej. Tyst med dig nu. Nu ber du om ursäkt. Be om ursäkt. Släpp honom! Tyst med dig. Låt mig sköta det här nu. Be om ursäkt, säger jag. Du får 2 sekunder på dig, annars knäar jag sönder testiklarna för dig. Be om ursäkt. 1, 2. Förlåt! Nu får du nog prata lite högre, för nu hörde inte jag riktigt. Jag hörde. Tyst med dig nu. Brödet är slut. Brödet är inte slut. Brödet är slut, säger jag. Brödet är slut. Nej, det är det inte! Brödet är slut, hör du inte det? Hörde du vad andrekocken sa? Brödet är slut. Sätt igång nu. Ja. Lite mer hopprep så fixar du det där själv nästa gång. Kom in. Kom in och njut. Astman igen. Fy fan, jag känner mig lite... Titta nu. Titta noga nu. Det är nämligen sista gången Stuart Jonsson ser den här nyckeln på den här resan. Den här nyckeln kommer i fortsättningen att finnas hos Peter Stein. Är det uppfattat? Är Stein medveten om att han står under mitt befäl? Är du medveten om vem det är som sköter det du borde sköta medan du svinar ner dig? Mm? På den punkten är vi väl överens, Stuart Jonsson? Jag tycker lite synd om honom. Hökan, det är en söndersuper nolla. Du ska hålla dig undan från sådana som honom. Eleven också. Sundsvall är väl inte som Hökan? Det är samma sak. Vadå samma sak? Hur vet du det? Ja. Martin, varför försvarar du eleven? Jag försvarar väl inte. Jag tycker väl bara att det är inget fel på Sundsvall. Är det något fel på mig? Nej. Så eleven och jag är likvärdiga för dig då? Nej, det är inte så jag menar. Hur menar du då? Martin? Va? Hur menar du då? Skulle du vilja ha den här? Vad är det? Maktens signum. Nyckeln till spritförrådet. Varenda sjöman på den här båten skulle ge sin högra hand för att få den här. Nu erbjuder jag inte dig. Varför det? Därför att jag litar på dig. Ja, Men du kanske inte vill ha den? jo. Är du sur? Hallå? Jag pratar med dig. Är du sur? Vad fan, det var ju ni som började där ute. Du stod och garvade. Vet du vad det är för något? Ja, det är en del. Det är byssan. Där är jag. Där är Stein. Vet vem det är? Jävla skithög! Fan! Passa dig jävligt noga. Tro inte att jag är rädd för dig. Eller Stein. Du är en jävla rövslickare. Fan, ingen rövslickare! Fan, jag försöker bara Det är få... skitsnack. Du är precis som på förra resan. Du bangar ur. Stein har ju skrämt ballan ur på nolltid. Vet du varför? För att du är precis samma sort som han. Jag är inte som honom! Är du nöjd med kostymen?
Kom in. Hej. Är det dags att prata nu? Hur funkar det? Upp och ner. Ibland är han schysst. Men sen är plötsligt så... Jag vet inte. Han blir fullständigt galen. Det känns som att han inte hör hemma här. På ett lastfartyg. Det gör han inte heller. Varför jobbar han här då? Det är en lång historia. Hur lång då? 700 år. Vadå 700 år? Har du sett ringen han har runt halsen? Ja, hans mors. Har du sett vad som står i den ringen? Har du det? Ja, Vad står det då? fråga honom. Nej. Jag vill inte komma honom så nära. Det är klokt. Allt är nämligen inte vad det synes vara. Det här till exempel. Ett pussel. Ganska svårt. När du fått dit sista biten blir det bara en svart bild. Det vill säga ingen bild alls. Förstår du? Du hörde vad han gjorde förra resan? Ja, nej. Han satte på sin kockeled. Stein? Jaha. Det där är bara rykten. Ja, vadå, så du tror inte att han är homo? Fan vet jag, men det skiter väl jag i. Ja, han har inte försökt med dig i alla fall. Då. Nej, det har han inte. Fan. Nej, han nöjer sig med den andra stjärtgossen kanske. Nej, men fan. 1 krona i potten. Det är fan min tur lite. Ja, det ligger jag plus alltså. Jävlar. Det är inte jag. Vad tråkigt. Nej. Vad gjorde du, Silver? Prata lite. La han pussel? Ja. Ja, en svart bild som man aldrig får ihop. Pratar ni om mig, eller? Nej. Jodå, det gjorde ni nog. Betyder det något för dig? Pusslet. Relationen med Silver? Jag gillar honom. Varför det? Tränger sig inte på. Nej. Har man inte lagt i potten? Ja, jag har lagt. Jag försöker hela tiden. Ja, den här kommer jag klara mig på ett tag. Tja. Får man vara med? Jag är gärna med. Dricker ni bara bärs eller? Ja. Då vill ni inte ha lite sprit då? Har du sprit? Kan jag fixa? Hur fan skulle du kunna fixa det? Jag har nyckeln. Det är spritförrådet. Har Hökan gett dig den? Nej.
Stein. Så Stein har anförtrott dig nyckeln till spritförrådet. Ska du? Ja, ut! Det börjar lukta skit här inne, så att... Sundsvall, sitter du kvar här med stjärtgossen, eller? Vad fan menar han med det? Vad tror du? Martin? Har eleven hittat nya lekkamrater? Fick du inte vara med? Nej, Varför inte? de vill inte umgås med din stjärtgosse. Du? Ja, vad är det? Så gott. Så gott. Har du tid en minut? Jag tänkte vi skulle prata lite du och jag. Om ditt vokabulär bland annat. Då? Kom. Vart ska vi? Fan är det? Vart ska vi? Jag brukar gå ner hit och sköta min hygien ibland därför att det är så lugnt och skönt här. Man vet att man inte behöver bli störd. Och det är ju skönt att veta att alla har fått gå och lägga sig i lugn och ro. Så vi får rå om varandra riktigt ordentligt, du och jag. Eller hur? Jag satt på en spårvagn för ett tag sedan i Buenos Aires tillsammans med en kompis. Snett framför oss i gången så stod en äldre välklädd man. Och bakom honom en yngre, mindre välklädd man. Så fick vi se hur den här unga mannen försökte pilla upp den äldre mannens plånbok ur hans bakficka. Då böjer sig min kamrat fram och rycker ficktjuven i kavajen och säger "Hallå där!" Då böjer sig en man som sitter bakom oss fram. Lägger handen på kinden på min kamrat och viskar i hans öra "Så där får man inte göra." Sen drar han handen sakta över kinden så här. Sen går han iväg. Vad tror du händer då? Nej, kom hit ska jag visa dig.
Först så syntes det bara ett tunt vitt streck över kinden. Men strax efteråt så började blodet sippra ut. Det var ett ganska ordentligt jack. Han hade blivit sönderskuren, ända från örat ner över hela halsen. Det blödde ganska ordentligt. Ficktjuven hade nämligen haft ett rakblad mellan fingrarna när han drog handen över kinden. Det rann blod ner i mina nya italienska handsydda skor. Vad tycker du man kan dra för slutsatser av det här? Att min kamrat hade lagt sig i saker som han inte hade med att göra. Martin är ingen stjärtgosse. Är det klart? Du ska nog gå och lägga dig nu, du. Jaha, då var vi i Sydafrika då. Här kan man skilja på svart och vitt. Jag betalar. Betalar? Jag ska köpa en kostym till dig. Du måste ju ha en kostym. Jag känner en bra skräddare nere på stan. Ja, nej tack, det är bra. Jag har andra planer. Som inte inkluderar mig? Ja. Ja, det var ju djärvt. Ska du gå i land ensam? Nej, jag tänkte gå i land med Sundsvall. Ja. Ska du i land? Ja, ska inte du det? Nej, jag har inte varit i land på 7 år. Det är samma skit överallt. Samma sprit, samma fylla, samma löjliga slagsmål om ingenting. Samma horor, bara mer utpippade och dyrare för varje resa. Nej, fy fan. Hamnarna är ingenting för mig. Har du sett Sundsvall? Jo, han gick med Uno och de andra killarna. Fan, när då? Någon timme sen. Varför hängde du inte med? Nej, jag hade ingen lust. Lycka till! Lycka till? Vad menar han med det? Han är skrockfull. Om man går i land så kanske man aldrig kommer ombord igen. Det är en liten vekling den där. Silver. Ja. Har du haft många kvinnor? Ja. Lägrat någon? Lägrat någon? Ja, du vet väl vad det betyder? Ja. Ja, personligen tycker jag att det är lite överreklamerat. Första gången är det mest ovant och fumligt. Sen är det mer av en tömning. Om man är inte kär förstås. Har du varit det någon gång? Nej. Det har jag. Jag var oerhört kär i min storebror Istvan. Jag var 8 år när jag upptäckte det och 9 när han dog. Men det där är en annan sorts kärlek. Vad hände med honom? Din bror? Syskonkärlek. Du är lite lik honom, Martin. Vänta här, kom strax. Imorgon. Föreslås imorgon. Brilliant. Looks very good. Fantastico. Magnificent. Jag vet inte riktigt. Det här är inte... Jag vet, Martin. Det ser bra ut.
emot oss. Rak rygg och fast blick, det inger respekt. Hui. Eller som Albert Engström en gång i tiden lär ha beskrivit urtypen för en militär. Hopknipta skinkor och lättfinnig hy. Kolla på det här. Hörru, snyggt Martin! Jävligt snygg kostym! Kom igen, nu ska vi ha en bar. Bar med stil ska vi ha. Vad har du för planer efter den här resan då? Ska du mönstra på igen? Nej. Jag och en kompis tänkte köpa en folkabuss. Åka runt lite i Europa. Ner till Grekland. Eleven. Ja. Så du har framtidsplaner, Martin? Kan man väl säga. Det är bra det. Ja, jag också. Jaha. Ska du ha en till? Varför inte? Men du kanske hellre vill ansluta till sällskapet nere i skrubben där? Nej. Hello? One more. Hello? One more. Ska jag ordna en åt dig? Hallå? En sån där, nu. Ordna? Nej, det ska du verkligen inte. Vadå här? Ja. Nej, jag tänkte ligga med någon luder. Inte luder, Martin. Prostituerad. På det här stället är det klass på flickorna. Vad säger du? Snabbt, enkelt, billigt. Får lite bananlikör efteråt, jag bjuder. Tack, men det där ordnar jag nog helst själv. Ja, det är bra det. Men du är väl ingen stjärtgosse? Är du? Hello, what's your name? Sandy. Nice meeting you, Sandy. My name is Peter. This is my brother, Istvan. Where do you come from? Wherever they drop me. No? Ja, jag tror jag går och tar lite luft en stund. Ja. Iväg. Om inte annat så ses vi på båten. Why don't you join me, Sandy? Is that okay for you? Ja, jag tycker det var värt. 10 rand för... Sundsvall! för jävla... Kom hit. Fin kostym. Är det kockarsnet som har tagit Ska vi och fixat? sticka? Du sa att du ville lämna båten, jag är med. Sidbyte. Det är inget kul längre. Vadå sidbyte? Från vems sida? Jag har gillat det, okej? Men det räcker nu. Du har bytt sida. Du har blivit en jävla överlöpare. Sorry. Vadå sorry? Bara för jag försöker gå balansgång mellan er. Det finns ingen jävla balansgång. Antingen står man upp eller så viker man ner sig. Du har vikt ner dig, okej? Fan, du har ju blivit som han. Jag är inte som han. Stjärtgossen Martin von Lindén. Stjärtgossen Martin. Var det skönt? Förlåt. Fan! Idiot! How long have you worked in, stayed in Cape Town? Around 3 years. Ut. Vad har du gjort? Gå ut! Vad har du gjort, Martin? Kan du gå ut?
I'm sorry, I have to take care of. You find your way out. Bye. Martin, vad är det som har hänt? Gå ut. Vad är det som... Gobb! Lugna ner dig. Vad har du gjort? Rör mig inte! Får jag se? Rör mig inte, sa jag! Kan du gå ut? Får jag se? Låt mig vara! Lägg dig ner och vila dig så kommer jag strax. Vad är du ute efter med Martin? Är du orolig? Ja, inte för honom. Vad är du själv ute efter? Ja, vad tror du? Martin? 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 Tycker du att de där är rena? Får du diska dem där en gång till? Då? Vad gjorde du natten? Ja. Nej, ingenting. Ingenting? Nej. God morgon. God morgon. Hur mår du? Det är okej. Vem var det som slog dig? Vem var det som slog dig, Det var frågan? mörkt, jag såg inte. Det var ingen här från båten? Ja. Ingen du kände igen? Nej. Och det är du säker på? Mm. Helt säker? Ja. Jag har faktiskt lite ont i huvudet. Skulle jag kunna gå och vila kanske?
Gör det. Hade du tur? Jag mår inte så bra. Vem gör det? Sitt upp, Martin. Jag hade inte tänkt att berätta det här för dig ännu, men jag tänkte att du kanske behövde piggas upp lite. Vi har nämligen mer gemensamt än du anar, du och jag. På många plan. Det jag tänker berätta för dig nu har jag inte berättat för någon i hela världen, förutom... Ja. Varsågod. Vad är det? Det är en billig förlaga till ett visitkort. Ett framtidsprojekt. Mitt framtidsprojekt. Jag tänker nämligen starta en restaurangrörelse och jag vill gärna att du blir min partner. Restaurangrörelse? Jag har hittat en herrgård som för en överkomlig summa ganska lätt kan förvandlas till en förstklassig restaurang. Kanske ett corps de logis. Startkapitalet har jag redan ombesörjt på olika sätt. Så om du är intresserad? Jag vet inte. Du behöver naturligtvis inte svara nu. Om inte dina planer med den där eleven sätter hinder i vägen förstås. En sak bara, vi kommer bli ett bra par, du och jag. Lite gladare nu. Jag tänkte... Tack för att du inte sa något. Förlåt. Nej. Varför sa du inget? För att du hade rätt. Om vad då? Om mig. Om Stein. Jag börjar bli som honom. Nej, inte bli som honom, men börja bete mig som honom. Mot dig och... Nej, jag vet inte. Vet du vad han vill? Ja, vad då? Han vill att han och jag ska... Att vi ska starta någon slags... Nej, skit. Samma, det spelar fan ingen roll. Ska vi sticka? Sticka? Vadå nu? Ikväll. Absolut, vi sticker. Vi skiter i det här. Vi skiter i det här. Fan. Fan, om man kommer... Vi ses i bussen. Ja. يابا Martin? Ja. Du går av 1500. Eleven stannar kvar och röjer upp. Personligen så har jag äran att bjuda dig på restaurang. Jaha. Tar du på fina nya kostymen? Ja, visst. Ta det.
Men någon gång kan jag bara ta det och se på. Vänta. Han har vapsen. Jag är skitskraj. Skit i det där, du gjort är gjort. Men lätt för dig att säga, såg du inte när de stirrade på mig? Så, men det var ju inte ditt fel, det var ju Stein som gav Ja, men det vet väl inte negern om? Men du. Ikväll. Ja, jag vet. Jag går i land med honom. Okej. Du stannar och packar väskorna. Sen sticker du. Ja. Var ska vi ses? Magasin nummer 3. Det ligger längst bort. Okej, bra. Hur smiter du från Stein då? Nej, det ordnar sig. Det är inga problem. Men fan, grejer vi det här då? Ja, ta det lugnt. Jag grejer om du grejer det. Alltid uppdatera sig via lokalpressen, Martin. Det är viktigt. Svarta eller vita tidningar, ordning och reda. Hur man inte är färgblind. Martin, kan du hålla i den där? Se mig rakt in i ögonen. Vet du vad jag gör på nätterna? Nej. Jag skriver på en roman. Jaha. Om vad då? Sjön? Det är om bergen. Det handlar om en ung pojke som växer upp på ett slott vid sidan av ett stort berg. Han har en vit ponny som han rider barbacka på gräsmattorna framför slottet. Hans far är en högrest adelsman och hans mor är den vackraste kvinnan i hela hertigdömet. Han beundrar sin storebror oerhört mycket. Han är 13. Pojken är 9 när de... Nej. Nu ska vi ha en bit mat. Nej, din jävel! Du tittar väldigt mycket på klockan. Är du orolig för något? Nej. Har du funderat något mer på firman? Firman? Ja, Stein och Lindé. Ja, nej, det har jag inte. Där har vi det. White Guests Only, bästa köket i stan. Skål för oss. Skål. Coffee, 2 coffee and 2 brandy. Vill du ha konjak? Ja. Jag går bara på toa. Jaså? Martin, toaletten ligger där. Kom. Är du klar? Ja, visst. Ja. Okej, titta. Titta där, Martin. Har du vägrat en sotlucka någon gång? Nej. Då ordnar vi det. Jag bjuder. Okay, Chantal, you have to wait here for a few minutes. You can take care of my little friend here. I'll be back. Du har inget pillande på sotluckan.
Var är Martin? What? Where is Martin? Is he in there? Shh. Piss off. Sundsvall! Martin? Martin? Vad är det som har hänt? Vad tog du vägen? Vad tog du vägen? Svara mig, vad tog du vägen, säger jag? Vad är det som har hänt? Är det Bamsen? De har dödat. Tyst, tyst. Viska eller håll käften. Vad är det där? Är inte det din väska? Vad gör den här? Vad gör den här? Har han stulit den? Nej. Det var kokande vatten på Bamsen. Men det var ju du som gjorde det! Tyst! Lugna ner dig. Lugna ner dig. Nu tar du din väska och så springer du tillbaks till båten. Spring tillbaks ombord. Jag måste larma hamnpolisen. Och så vet du ingenting om det här. Kom ihåg det. Stein, har du kontaktat konsulatet? Ja, Ska jag tala med kapten? det vore väl snällt om du kunde göra det, ja. Gick det bra? Ja. Har du kontrollerat det? Har de blåst oss för? Nej, men... Nej, just det. Kan kontrollera det i natt om du vill. Nu du känner dig orolig. Du, för övrigt så har jag ändrat planerna lite. Vems? Våra. Du är ute. Jag är ute. Ja, inte från det du har. Det är ju ditt, men... Och då är Martin inne. Han har fått ett förslag, ja. Hur länge har vi hållit på med detta? 5 år. Just det, 5 år. Och nu spolar du mig. Nej, jag avbryter samarbetet. Det är ju sånt som händer i affärer, inte sant? Du lever farligt, är du medveten om, va? Det gör vi ju alla.
Stein! Stein! Har du sett Stein? Ja, den jäveln han ligger och tinar i hytten. Han är på att frysa ihjäl i fryshuset i natt. Jag hittade han där. Vänta. Hur hade han hamnat där? Ja, inte fan vet jag. Han blev inlåst på något jävla sätt. Dörren gick väl i baklås. Kom in. Hej, jag gjorde en liten hummersoppa. Tänkte att... Jag hörde det där om frysrummet. Fan vad läskigt. Förlåt, jag orkar nog inte prata om det. Martin, Ja. sätt dig. Det går snart över. Just nu behöver jag lite hjälp. Tycker att det var mitt fel det där med Sundsvall. Nej, vadå? Du antydde det i magasinet. Gjorde jag? Mm. Nej. Det var väl... Var du i förrådet i natt? Nej, varför skulle jag vara det? För att jag blev inlåst. Saknar du något? Nej, vadå? Jag måste ha tappat den. Mm. Vad hittade du den? Jag kanske hade fel, Martin. Kanske inte är samma sort du och jag. Här. Tack, det är bra. Du kan gå. Hur är det, Michael? Kan jag komma in? Här. Nej. Jo, det är medicin. Hjälper till att balansera upp det lite. Ja. Jag hörde om Sundsvall. Vad gör de med Sundsvall nu? Kör hem han i ett flygplan. I en plåtlåda. Hinner vi till begravningen då? Nej. Tar en till.
Olåst. Hur går det med pusslet? Mitt eller ditt? Hur går det med händerna? Var det du som stängde dörren? Om det inte var jag så måste det vara Martin. Det gick knappast igenom sig själv. Varför skulle det vara jag? Halva båten vill ju bli av med dig. Därför att du en kvart tidigare hade stått där ute på däck och hotat mig. Du sa en gång. Vi satt på någon bar någonstans och snackade om vårt förflutna. Och jag ställde några frågor till och du ville inte svara. Och du sa det ordagrant. Om man avslöjar vissa hemligheter så försvinner man. Minns du det? Nej. Men det gör jag. Jag tolkar det så att om man inte har lite hemligheter för varandra så tappar man intresse. Och det vore väl synd. Martin är en intressant pojke. Eller hur? Tack. Ett ögonblick. Du, jag vill tala med dig. Hur kan du vara så jävla dum så att du tar in grabben i det här? Han vet ingenting om det här. Jag tänker inte acceptera att du spolar mig, bara så du vet det. Du har väl inte så mycket att välja på? Du glömmer en viktig sak. Jag vet allt och jag tänker ta mig fan inte knipa käft, bara så du vet det. Det kommer du göra. Svin. Nej! Nej, släpp för... Aj, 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 aj! Ah! Kom in. S/M. Vad betyder det? Silver/Martin? Frågetecken. Silver/Martin. Så här är det. Martin. Några gånger i ens liv så ställs man inför ett vägskäl. Man skulle behöva ett facit eller en karta. Men nu har man inte det. Får man lägga ihop summan av sina erfarenheter och instinkter och göra valet ändå. Ändå vet man inte om man gör rätt val. Eller hur? Nej. Vi plågas av det vi inte vet. Och vi plågas av det vi vet. Så är det. Det är inte besynligt. Alla gör det. Det är tingens ordning. Jag har gjort mitt val. Martin, du kan gå nu.
När sågs han senast? I mässen strax efter middag. Vad är maskin då? Ja, vi har sökt från skorsten till kölsvinet. Och backen och poppen? Från för till akter 2 gånger. Han har väl antagligen fallit över bord i natt. Jag beklagar djupt. Har du sett Stein? Idiot. Martin. Silver är död. Eller försvunnen. Man tror att han har fallit över bord. Nu är det bara du och jag kvar. Först Sundsvall och sen Silver. Att Silver skulle ramlat över bord, det tror jag inte ett ögonblick på. Det är Stein som ligger bakom, det är jag övertygad om. Han är galen och livsfarlig. Och nu bara fortsätter han som ingenting har hänt. Dag efter dag. Och jag är tvungen att spela med, fast jag nästan kräks bara jag ser honom. Det är sjukt. Men jag hoppas ändå hela tiden att det ska dyka upp något. Något som gör att jag kanske är igen, på riktigt. Det måste ju finnas något sätt att komma åt honom. Om inte för min så för Sundsvall och Silvers skull. Det är vidrigt. Alltihop. Hej. Längtar du hem? 3 dagar kvar. Ja. Stig på. Sitt. Dörren. Jag tänkte vi skulle ta en stramare. För firman. Cigarett. Röker du? Jag sörjer. Det var Silver och jag som jobbade ihop startkapitalet till herrgården. Han skulle stå för renoveringen och jag för trakteringen. Kom. Vänta här du. Vänta där. Kom ska vi se. Titta här Martin. Vet du vad vi har här? Nej. Cigarrer. Mm. Cigarrer? Ta en cigarr. Vad är det för cigarrer? Cape Town special. Oslipade smaragder för 75 000 svenska kronor. Motormännen smugglar sprit och knark. Tack. Vi har lagt oss på en annan nivå.
Jag har gjort några resor nu och hela skattgömman ligger här. Tullarna bryr sig aldrig om frysrummet. Vet du vad jag har här? Nej. Vi har så det räcker till en herrgård utanför Ludvika till dig och mig. Ja. Det är inte illa, va? Ja. Varsågod Martin, den här är till dig. Jag ska berätta färdigt den historien om den lilla pojken. Från min roman. När den lilla pojken var 9 år så kom fascisterna till slottet. Hans pappa sköts på trappan. De plundrade slottet och brände upp allt bohag. Pojkens storebror och hans mamma våldtogs innan de också sköts. Så utplånades den 700-åriga släkten från Ungarn-Steinland. Allt det där såg jag från ett källarfönster. Det här var min storebrors, Martin. Det var det enda jag fick med mig när jag lyckades rymma. Och nu vill jag att du ska ha den. Det var jag som stängde dörren. Dörren? Dörren till frysrummet. Dörren till frysrummet? Ja. Nej, det var inte du som stängde den. Det var Silver som stängde den. Han har fått sitt. Du skulle aldrig stänga den dörren, Martin. Varför inte det? Därför att du vet att jag skulle frysa ihjäl där inne. Det var just därför. Det var därför jag stängde den. Jag tror att vi ska säga godnatt nu, Martin. Godnatt, Martin. Stein. Det var jag som stängde dörren.
Tullen är här. De ska plombera spritskåpet. Ska du inte ta emot dem? Vad är det där? Hallå. Martin! Martin! Jag vill inte ha den här.